Vanliga skyltar i trafiken. Det finns många skyltar att hålla koll på i trafiken och det är viktigt att veta vad de betyder så att du som förare kan följa reglerna samtidigt som du kör säkert och behärskat. I den här videon har vi därför samlat några av de vanligaste skyltarna och hur du kör enligt dem. Väjningsplikt. Väjningsplikt placeras i korsningar för att visa att du som förare ska lämna företräde åt fordon på den korsande vägen. Det gäller även cyklar. Skylten har formen av en upp- och nervänd triangel för att du ska kunna känna igen den även om den är täckt med snö. Sakta in i god tid innan korsningen för att visa andra trafikanter att du har för avsikt att släppa fram dem. Om sikten är fri kan du köra ut i korsningen med ökad beredskap. Stopplikt. Stopplikt placeras i korsningar och påvisar att du måste stanna samt att du har väjningsplikt mot alla fordon på den korsande vägen. Sakta in i god tid och stanna vid linjen om det finns någon. Annars på ett ställe där du ser trafiken och trafiken ser dig, utan att du står i vägen. Kör inte vidare förrän du har säkerställt att du kan köra vidare utan att utgöra ett hinder eller en fara för övrig trafik, inklusive cyklister. Varning för barn. Varning för barn placeras ofta där det brukar finnas barn vid eller intill vägen och är till för att du ska öka din beredskap och vara beredd att sakta in eller stanna om du ser lekande barn vid eller på vägen. Övergångsställe. Vid ett obevakat övergångsställe, det vill säga där det inte övervakas av trafikljus eller polis, har du som förare väjningsplikt mot gående. Om du ser att en gående närmar sig ett övergångsställe bör du sakta in i god tid och söka ögonkontakt så att en gående ser att du har för avsikt att stanna. Om sikten är skymd ska du alltid sakta in och öka din beredskap när du passerar ett övergångsställe så att du är redo att stanna om någon skulle vilja korsa vägen. Motorväg. Skylten anger att du kör in på eller att vägen du kör på är en motorväg. Om det är en påfart bör du accelerera upp till rätt hastighet och ta dig in på motorvägen säkert. Se vår video om påfart på motorväg för att lära dig mer. Infartsförbud. Skylten sitter där det är förbjudet att köra med alla sorters fordon, inklusive cykel och moped som ska ledas den sista biten där förbudet gäller. Infartsförbudet gäller i den riktning där skylten sitter uppsatt. Som förare får du välja en annan väg. Hastighetsbegränsning. En skylt som visar hastighet visar högsta tillåtna hastighet, exempelvis 70 km i timmen. Som förare har du ansvar att anpassa farten efter sikt, trafik och väderförhållanden. Skylten gäller tills en annan hastighet visas, eller tills du möts av en skylt som visar gågata, gångfartsområde, tätbebyggt område eller motorväg. Parkeringsförbud. Skylten gäller på den sida där skylten sitter uppsatt och visar att det är förbjudet att parkera. Du får stanna för att exempelvis släppa av en kompis, men inte parkera. I vissa fall finns det tilläggstavlor som visar undantag för förbudet, såsom dagar, tider eller fordonsgrupper. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Påbjuden körbana. Påbjuden körbana används för att förtydliga hur du får köra, speciellt om det finns fler körfält att välja på. Skylten betyder att du får använda körfältet till höger om märket, om det är en skylt som visar det. Väjningsplikt mot mötande trafik. Skylten sätts upp där vägen ofta är trång för 2 bilar att mötas och betyder att du har väjningsplikt mot mötande trafik. Om du inte har någon mötande trafik så är det fritt för dig att köra.
Om du däremot får mötande trafik så ska du stanna intill kanten tills fordonet har passerat innan du fortsätter köra vidare. Omkörningsförbud. Skylten betyder att du inte får köra om fordon med fler än 2 hjul. Det kan bero på att sikten är skymd eller att det av andra säkerhetsskäl inte är lämpligt att köra om på den sträckan. Som förare får du helt enkelt ha tålamod och lägga dig på behörigt avstånd till bilen framför tills du ser att skylten omkörningsförbud upphör.